God morgon. Gratulerar med dagen. Gratulerar. Se på mamma och pappa. Se. Se vad vi kommer med för något. Grattis med dagen. Dem. Se. Ja. Har du bursdag idag? Ja. Då kom på sängen. Ja. Gratulerar. Grattis med dagen. Är du trött eller? Vill du ha en pack eller? Ja. Varsågod. Öppna. Vad är det? Vad är det för något? Är det sånt du ska tegna på eller? Ja. Har du sett sånt för? Har du sånt i barnhagen eller? Ja. Var den kul? Ota. Se på Pelle. Jag tog den icke storboka. Vad är det för något på... Styrbordet här, Tobias. Vart då? Det är på styrbordet. En slag. Är det flagg där? Det är slaget på styr. Varför är det flagg där, tror du? Det är slaget ditt. Ja, det är flagget ditt.